När jag först hörde talas om Erik och Margot, då tänkte jag, Per Westberg och Gud må förlåta mig, på Hänt i veckan. Självklart på högsta litterära nivå och med Westbergs fantastiska, metaforrika och skönmålande språk. Och naturligtvis mycket längre än en artikel. Men ändå. För det hela handlar ju om vad som hände när Pers pappa Erik våldförde sig på sin 17-åriga svägerska, Pers moster och Eriks hustrus syster. Och ett våldförande som sen på ett märkligt sätt ledde till en hemlig, nästan 20-årig kärleksrelation. Sen läste jag. Första halvan, den var som en thriller. I det stockholmska medie- och överklasssamhället. Hela tiden så läste jag den med en undran, när kommer Margots berättelse? Och den kommer först på sidan, jag tror det är 147. Då träder hon in försiktigt och försynt, så berättar hon om sitt och Eriks okända kärleksliv. Nu med minnet på väg att försvinna in i Alzheimers sjukdom. Hon är både bräcklig och stark. Utan minsta försök att ursäkta det sätt hon levt tillsammans med författarens far. Och Westbergs berättarkonst får mig att känna mig som en del i deras möte. Och gör det också möjligt för mig att något begripa Margot och hennes val av liv. Men hur kunde de leva med lögnen som ständig följeslagare? Ja, Per Westberg är förundrad, kanske beundrande. Han kallar förbindelsen mellan hans far och hans moster både olaglig och omoralisk. Men fortsatte trots det att avguda sin far, den världsvane kände publicisten Erik Westberg. Erik och Margot, en kärlekshistoria, är klart en bladvändare i relationsbranschen.